Sen fredags är det fullt med folk, ungdomar i Sanda. Det pågår ett läger där, ett riksläger, Sveriges 4H. Den kanske äldsta personen som är på läger, det är min kollega Martin Brusovic. Ni sitter bara här på? Vi sitter och hejar, för det är väldigt viktigt att man har en stark hejarkraft, så då är vi där. Vi ska få några språkliga tips inför läkning, tänkte jag. Det heter inte kår på Gotland, Sai, andra idén. Det heter lamm och lammungar på innan. Det är 4H-läger, 180 ungdomar samlas och spelar volleyboll. Och nu sjunger de, Martin. Vad gör de? De har vunnit ett set bara, men de är jätteglada ändå. 4H var en av de organisationer som var med och tog volleyboll till Sverige, för att de var ute på läger i Brasilien och lärde sig sporten, tog med den till Sverige, och därför spelas det här idag volleyboll. Det är tydligen viktigt på de här lägerna, det är en tradition. Jag är också här för att undersöka ett allvarligt rykte om att det har varit en fiskryckarinvasion här. Stämmer det? På gotländska så betyder det tveskepp. Det har varit en massa tveskepp här för länge. Stämmer det? Verkligen. Alltså, det är massa tveskepp. Det är enormt mycket tveskepp här. Usch. Där hör du, Anton, ryktet stämmer. Ja, det stämmer. Men de är ändå jätteglada här, så trivs de. Själva mottot är ju lära genom att göra. Och vad har ni gjort här som har lärt er något? Allmänt bara vänskap är ju någonting som verkligen stärks i 4H. Och de flesta av mina vänner är 4H-are. Jag har också hört rykten om att det är många som träffar sin fru och framtida man och partner och så på de här lägena. Stämmer det? Ja, vi får ju tillsammans, så ja. Återigen, bekräftar ni ryktena. Kan du berätta lite om det här lägret och vad liksom, ideologin bakom det, eller vad man ska säga? Ja, alltså det är ett väldigt stort läger med 4H-are från hela Sverige. Det är väldigt kul och man träffar väldigt mycket nya lektioner. Vi har en stege och vi har en vinnare. Fredrik håller kvar sin plats som mästare i Tuttekrutten. Det var rätt lätt. Men
Berätta lite för folk som inte känner till organisationen. Vad är dess syfte och värderingarna som det handlar om? Alltså värderingarna är väldigt starka. Man ska vara väldigt snäll, man ska respektera andra, man ska ge mer. Ja, man glädje. Första platsen kommer här. 171 poäng. Det är Värmlands län!